Jo, jag ska prata lite grann om Otago träningsprogram. För det är så att när man pratar om träning och fallprevention så finns det en metod som är utvärderad på många olika sätt och som också har visat sig vara effektiv för att minska både antal fall och skador. Och det är då Otago träningsprogram. Och det här är ett program som utvecklades av forskare på Nya Zeeland på 90-talet. Och har sedan nått stor spridning över hela världen faktiskt. Så vad innebär då det här träningsprogrammet? Ja, egentligen så är det en uppsättning övningar. Och det är inga övningar som är speciellt märkvärdiga. Det är övningar för balans. Lite som Lillemo visade oss här, sådana övningar. Och för styrka av benen i första hand. Det som är speciellt för Otago det är att det också är en standardiserad metod för hur man ska instruera de här övningarna och för hur träningen ska genomföras. Så det är det som är också väldigt speciellt för Otago, att det är precisa instruktioner för hur man ska göra. Och det här innebär förstås också att för att man ska få kalla träningen för Otago-träning så krävs det att den utförs av en, eller instrueras av en utbildad Otago-ledare. Och då har Åsa redan nämnt lite grann att det här nätverket som heter Profound, som är ett EU-finansierat temanätverk som jobbar med fallprevention och för att sprida metoder och program och etablera dem runt om i Europa. De har då gått i bräschen för att utbilda så kallade Otago-instruktörer runt om i hela Europa. Och har man då gått den här kursen till Otago-instruktör, då innebär det att man får förstås leda Otago-träning, men man får också utbilda nya Otago-ledare. Så där är tanken att man ska liksom sprida den här metoden. Och Profound har utbildat Otago-instruktörer i sex, jag vet inte, Åsa kanske vet om det är några fler, är det sex europeiska länder än så länge, jag tror det. Och Sverige är en av dem. Och där har vi haft utbildning. Den första var här i Umeå förra hösten. Och då gick jag den utbildningen. Och då var vi ungefär 10 stycken sjukgymnaster eller fysioterapeuter som gick. Sen har det nu under våren 2014 skett en sån utbildning nere i Skåne också. Och på båda de här platserna så pågår det nu aktiviteter för att sprida Otago-träningen till fler. Så att det är fler som kan vara med och leda Otago. På Umeå universitet där jag jobbar, där har vi bland annat infört utbildning av de blivande fysioterapistudenterna då, i Otago. De får inte hela så att de blir certifierade, men de får i alla fall kunskap om Otago-träning. Så vad är då det här programmet? Ja, egentligen så är det träning som man gör hemma. Eller i grupp kan man göra den. Man kan få ett häfte med övningar som man ska göra. Det är individanpassat träningsprogram för balans och styrka, benmuskelstyrka. Man utför den här träningen 3 gånger i veckan. Och varje pass tar ungefär 30 minuter. Så det är ett väldigt vanligt träningsupplägg som många av er säkert känner igen. Intensiteten är ungefär på medelnivå. Det är viktigt att man utmanar sin balans, men det ska fortfarande vara säkert. Och sen sker det hela tiden en individanpassning och en fortlöpande progression. Så när programmet ska hela tiden göra svårare eftersom man blir bättre. Och den här progressionen kan också ske, är också delvis standardiserad. Det kan ju handla om att man lägger till fler övningar, men det kan också handla om att man gör övningarna svårare genom att ha tyngre vikter eller att man minskar understödsytan lite som ni gjorde nu, att ni började stå med fötterna bredvid varandra och sen flyttar ni dem så här så blev det ju svajigare och så. Så det kan man också laborera med för att göra det svårare. Nästa sak som också hör till programmet är att man för att få lite mer andra hälsovinster än bara styrka och balans så har man också lagt till promenader. Så man uppmuntrar de som gör Otago-träning att också promenera 2 gånger i veckan. Det finns då också, eftersom jag sa att det var en standardiserad metod för att
införa eller implementera eller instruera den här träningen, så finns det också i Otago ett schema för hur man exakt ska göra, som då är väldigt enkelt att följa. Bland annat att man från början, när man instruerar övningen för första gången, så gör man ett hembesök. Sen gör man ett hembesök igen efter 2 veckor. Och sen efter 4 veckor och sen efter 8 veckor. Efter det får den här personen träna på egen hand hemma. Och då har man telefonuppföljning varje månad. Och så efter 6 månader så gör man en hembesök igen. Sen är det telefonuppföljning och så efter 1 år så gör man hembesök igen. Sen så kan det ju förstås variera lite grann efter behov. Men här får man i alla fall vägledning för vad som behövs. Så hur ser då övningarna ut? Vad består programmet utav egentligen? Egentligen så är det väldigt enkla, inga komplicerade övningar. Många som ni säkert känner igen och har instruerat eller kanske gjort förut. Så metodens styrka ligger kanske mer i standardiseringen av hur man instruerar övningarna så att, och hur de progrederas och utförs på ett säkert sätt. Det är väldigt viktigt i Otago att man hela tiden tänker på säkerheten, för man vill ju inte att de ska falla när de tränar. Det finns ett häfte, det som visas här. Det där häftet med övningarna kan man ladda hem. Det finns på Profounds hemsida under resurser och det finns på svenska och andra olika språk. Övningarna är främst först börjar det med uppvärmningsövningar och då är det 8 övningar i det nya programmet. Sen är det styrketräningsövningar för benen som är 5 övningar. Balansträning och så lite nedvärmningsövningar och så ett program för promenader då. Om vi tittar då lite på hur övningarna ser ut. Så uppvärmningsövningarnas syfte, det är ju förstås att man ska förbereda kroppen, hjärnan för träningen, att man ska få igång cirkulationen, mobilisera lederna. Så ni ser att det är en del övningar för faktiskt både nacken och ryggen och för hela kroppen att man ska komma igång. Också för att förbättra koordinationen innan man börjar träna balansen. Så man väcker kroppen med lite uppvärmningsövningar och det är viktigt att inte glömma bort dem. Sen styrkeövningarna. Där är det övning för benens stora muskelgrupper. Det är höftövningar. Som ni ser den här i mitten när den står och lyfter ut åt sidan. Det är övningar för knäböjarna och knästräckarna. Och i de här övningarna så använder man en viktmanschett för att öka motståndet. Sen, och övningarna för benmuskulaturen är viktiga för funktionell stabilitet och gång och så. Sen är det också övningar som ni ser på kanten här som är övningar för vadmuskulaturen. Och där använder man kroppsvikten bara som tyngd. Så det är bara att gå upp på tå och gå upp på häl. Sådana övningar. Och sen är det då ännu fler övningar för balans. Och nu vet jag att det är många fysioterapeuter här och då är det både statiska och dynamiska övningar. Och statiska menar man att man står mer på stället och försöker hålla balansen. Medan dynamiska är mera att hålla balansen i rörelse. Och det är betoning mer på det. För man vill ju att personen ska lära sig att ha bra balans när de gör andra saker. Så det är inte heller så komplicerade övningar. Det kan handla om att till exempel stå på ett ben eller att stå i tandemstående, men också sådana övningar där man går, att man kan gå som på en lina eller gå baklänges eller baklänges som på en lina, så blir det ännu svårare. Eller också att gå runt i en 8 som också kräver en hel del av balansen, eller till exempel gå i trappa. Så där finns det en hel del övningar som man kan göra svårare och svårare eftersom. Sen finns det också då ett program för promenader. Och det är inte heller något komplicerat. Man ska bara gå i vanlig takt. Har man ett gånghjälpmedel så använder man det. Det man ska komma ihåg här är att rekommendationen är att man ska öka varaktigheten före intensiteten. Det betyder att man ska gå längre stund istället för att gå fortare. Och det är därför att forskningen har visat att raska promenader ökar fallrisken. Och kan man då inte gå 30 minuter från början, det är kanske inte många som kan det på en gång, då börjar man ju med kortare stunder.
10 minuter och sen så gör man det fler gånger istället. Så att man successivt kan bygga upp tills man orkar gå 30 minuter och så gör man det 2 gånger i veckan. Så man ska uppmuntra även promenader för att få även den här mera cirkulatoriska effekten av träningen. Så, då vet ni ungefär vad programmet är. Vad finns det då för evidens eller bevis för att det här faktiskt är effektivt? Då är det så att den här forskargruppen från Nya Zeeland som utvecklade programmet, de har studerat det i flera stora randomiserade, kontrollerade studier och även andra forskargrupper i världen har studerat det. Den första studien man genomförde, där hade man 233 patienter i en träningsgrupp och så en kontrollgrupp. Och träningsgruppen, den fick då ett hemträningsprogram som var lett utav en fysioterapeut. Kontrollgruppen fick också hembesök och så i samma utsträckning, men ingen träning utan mer sociala besök. Och där såg man att fallen minskade med hela 32% och skador med 39% bland de som hade tränat. Så det var ju väldigt bra effekt. Sen vill man gå vidare och se att om man nu vill införa den här träningen i mer en ordinarie verksamhet, till exempel i en primärvårdsverksamhet, hur skulle det se ut då? Så då gjorde man 2 till studier där man hade en sjuksköterska som fick träning av en fysioterapeut och sen var handledd av en fysioterapeut. Men det var sjuksköterskan som instruerade träningen till deltagarna. Där hade man en studie där de var från 75 år och äldre och en där de var lite äldre som också var en multicenterstudie där de hade träning på 3 olika platser. Och båda de här så hade de väldigt god effekt också. I både minskade fall, skador och även minskade kostnader. I den här andra studien där de var från 75 år och äldre så såg man också det att programmet hade allra bäst effekt för de som var 80 år och äldre. Sen har man också studerat om man tränar hemma bara eller i grupp. Och det har man börjat göra mer på senare tid om man tränar jämföra. Finns det tilläggseffekter om man tränar i grupp istället för själv hemma? Och då har man gjort en lite mindre studie, en kortare studie på det. De andra var ju träning under ett helt år. Här har man bara tittat på 3 månader. Men det man har sett är att de som tränade i grupp hade bättre effekter. Där har man inte följt dem på fall, så man vet inte riktigt om de föll mindre. Men de har bättre balans och även bättre effekt på det här uppresningssitostän, som är det här uppresningstestet där man sätter sig och reser sig och sätter sig och reser sig. Och även bättre livskvalitet. Så det verkar som att kan man tillhandahålla gruppträning så har det ytterligare effekter. Sen här metaanalysen, det betyder att man har slagit ihop flera olika stora studier som har gjort och tittat på vad blir det gemensamma resultatet för dem. Och då ser man generellt att ungefär en tredjedel av fallen kan man komma åt med träning. Och även där att det är mer effektivt när man är äldre, över 80. Så skulle man summera evidensen så kan man säga att åtag och träning är effektivt för äldre som bor i ordinärt boende. Det är det vi har pratat om nu och det är det man har studerat mest om. Det är effektivt när det levereras av fysioterapeuter men också av andra professioner som har fått träning i Otago. Det är mest effektivt för personer som är över 80 år men det har även effekt för de som är 65 år och äldre. Och sen är gruppträning verkar vara mer effektivt än hemträning. Fast det behöver nog studeras lite mer, men det verkar vara en positiv riktning. Mm. När vi gick den här åtag- och träningsutbildningen i Umeå så är några av mina kollegor som gick den utbildningen med mig. De har gjort en liten film med Janni här som har tränat enligt åtag. Jag tänkte visa den filmen för er som avslutning. Jag heter Janni
Och jag är 90 år gammal, bor i Skellefteå och har råkat ut för att falla fel i lägenheten på min höft och den är bruten. Och nu har jag en protes, men det har gått väldigt bra. Det har kommit igen igång och haft en bra gymnastiktränare. Och gjorde mina övningar och genom det där har det gått mindre än ett år. Och jag går på benen. Jag valde några övningar som jag tycker är viktiga att börja med. Som uppresningar, tåhävningar. Så att de fick komma igång lite grann. Så att det var så vi började helt enkelt. Att de började med de där övningarna och sen gick vi utbildningen under hösten och då vi kom tillbaks efter utbildningen här, då var det ett mer strukturerat program som byggde på att man gjorde en bedömning av vad hon kunde. Och vi började på en nivå som kändes rimlig och sen så har vi sakta men säkert under de här månaderna ända fram till april då utökat svårighetsgraden och antalet repetitioner så att träningen har hela tiden motsvarat hennes förbättringar. Hennes träning har hon har säkert blivit bra även om hon har gjort det på egen hand. Men fördelen med att få kontakt med sjukgymnast, bra relation med anhöriga, är ju att man kan anpassa träningen och utveckla träningen utifrån förbättringar. Jag tycker det vanligaste problemet med, som sjukgymnast är att man många gånger så väljer folk att träna själv. Man har svårt att hitta övningar, man har svårt att dosera rätt. Ofta tränar man för hårt och då får man ont och då måste man vila. Eller annars tränar man för lite och då ser man ingen förbättring. Och många gånger gör att man tappar sugen. Och då nöjer man sig med sin rollator och sin funktionsnedsättning då. Hon var lite orolig över framtiden. Just det med att skulle hon återfå förmågor att kunna gå ut med sin make eller skulle hon bli sittande i lägenheten. Man blir så glad när man har som vi tränat ihop i 8 månader och man ser stadiga förbättringar och framsteg och glädjen i att kunna gå till stan igen och handla, att kunna gå ut med sin make, att lämna tillbaka rullatorn och bli mer självständig. Så att det blir ett helt nytt liv som eller det gamla livet som man återfår. Så att från att ha kommit tillbaka med en fraktur, just så pass klara sig in i lägenhet med gånghjälpmedel, så kan ju Janne nu gå 4 kilometer tillsammans med sin make. Hon klarar trappor, hon klarar i ur bil. Hon klarar egentligen allting som hon gjorde innan frakturen. Och det är fantastiskt om man är 91 år.